Välkommen till Elin Kero mitt i julpyntsbortplocket. Jag är i ett litet ambivalent state där jag inte vet om jag är redo att plocka bort julen eller om jag är det. Nej, men så det är liksom någon sak som åker bort lite varje dag samtidigt som jag känner bara nej, jag vill ha allting kvar. Så känner jag bara jag vill bara bli av med allting, jag orkar inte mer det här, jag vill ha clean. Fast jag vill ha det mysigt fortfarande. Så ja. Idag så ska jag i alla fall göra en video med mina absoluta favorit second hand-fynd från 2024. Och till er som har följt mig ett tag så vet ni att jag brukar köra lika många second hand-fynd som det är år på 2000-talet. Men jag kände att det blev lite mycket. Så vi kör min topp 20 som fortfarande är asmycket. Nummer 20 på den här listan är de här två otroliga, jättetunga ljusstakarna som jag hittade på en plockad, på sidan. Absolut inte. På en handplockad second hand butik som heter Vintage vid Hornborgasjön. Kolla på detaljerna på den här. De här kostade 100 kronor för paret. Nummer 19 på min lista, det är en lampa som jag hittade på Marketplace när jag var i Stockholm och som passar helt fantastiskt bra i våran hall. Det här är en lampa som jag har liksom dreglat över hur länge som helst, så jag blir alltid så himla glad när jag hittar någonting sånt i andra hand. Nummer 18 på listan är den här gardinen. Så ni undrar varför jag säger gardin till när det är en kudde. Och det är för att jag såklart köpte en gardin på i en second hand butik, en sån pytteliten hissgardin typ som nätt och jämnt räckte till den här kudden med volanger på. Så den här har jag haft på uteplatsen i sommar, det har haft lite så här gult tema. Älskar den! Nummer 17 på listan, det är ett set med bestick som kommer från ett märke som, vad heter det nu igen? Jag har ju tittat på det hur länge som helst. Gense heter de ju. Gense TB. 50-talsbestick. Älskar verkligen sån här räfflad metall och glas. Number 16 kunde jag inte bestämma mig för vilken av dem jag tycker bäst om. Men det är 2 stycken papperssamlare i trä. Så vi har den här lite mer snirkliga varianten med en låda som åker ut hela tiden. Som jag betalade 100 kronor för. Sen har vi den här som är betydligt äldre. Som så härlig form. Alltså jag går igång på det här. Och jag frågade mig själv när jag skulle köpa den här för 200 kronor om jag verkligen behövde ännu en papperssamlare. För jag har 3 stycken totalt nu. Men de är så användbara. Så den här har vi i hallen och har inkommande brev i. Och den andra har jag lite så här, fina pappersgrejer och lite som dekoration och sådär. Nummer 15, det är en hög med tallrikar. Jag har 5 stycken, eller nej 6 stycken till och med utav den här. Otroligt fina med någon så här, jag vet inte, de är liksom lite upphöjda, de här blommorna eller bären eller vad det nu ska vara. Skitfina. Kostade bara 10 spänn på Röda Korset styck då. Älskar! Jag var i Limmared med min kompis Sanna och då hittade jag en himla massa fina grejer, men bland annat denna otroliga ljusstake. Alltså snälla på de här tvistade armarna som sitter så brett och snälla på det här trappstegsfoten eller vad man ska kalla den. Den är så fin. Jag såg direkt när jag köpte den här att den här har lite mindre ljushållare, men jag har insett att det finns ljus som är smalare i omkrets än standardljus. Så det här är lampettljus som man kan köpa på typ Ica. Och så har jag fått veta utav er som följer mig att det finns någonting som heter ljusvässare. Men det finns så himla många otroliga gamla ljusstakar som förtjänar att användas. Så det är så tråkigt bara att våra ljus ska vara för tjocka för dem. Så att, tips! Nummer 13 på min lista är trälådor. Alltså specifikt den här looken med fack. Och så har de som ett litet handtag i mitten sådär. Jag älskar snygg förvaring och älskar man inte så här att ha det liksom fint i en skåp när man öppnar. Så jag brukar också det mesta använda gamla kartonger och skokartonger och sånt där inne i skåp. Men det blir ju någonting extra när
själva lådorna också är väldigt fina, fast man kan tycka att de här skulle förtjäna att stå framme också, vilket jag också har gjort ibland, men ja. Och jag har betalat 100 kronor styck för dem. De är riktigt gamla, riktigt fina och jättefina som fotoprops också, kan jag lova. Nummer 12 är någonting som redan syns i bild och det är den där lilla kransen. Nej men på riktigt, det kändes inte som att den var speciellt mycket för världen när jag såg den i second hand-butiken. Men den gjorde sig så himla fint här inne. Alltså ni ser ju hur tomt det blev utan den nu på det här skåpet. Jag tyckte att den gör så himla mycket. Och den har så fin röd färg också. Oh my god. Nummer 11, det är faktiskt en hel samling av vaser som jag har hittat på second hand i år. Jag har ju odlat väldigt mycket i min trädgård, väldigt mycket blommor. Det ska bli ännu mer av den varan i år. Och det är så himla härligt att gå så här varannan dag och göra några fina så här buketter och sånt där. Så den typen av vaser som jag kör på, det är delvis tenn och liknande. Så är det såna här, vad kallar man det? Keramik. Mina absoluta favoritvaser, det är faktiskt de som är lite mindre. Så det är dels den här bruna, jättehärliga, och så är det den här långsmala i tända. För alla de här tändvaserna så tror jag inte att jag betalat mer än 5 kronor styck. 50 spänn för den här, kanske 30 för den här. Nummer 10 på min lista, det är min kära granljusstake som bara är någonting extra speciellt. Jag vet inte, jag bara såg den. Jag blev förälskad och jag har varit förälskad i den ända sedan dess. Tycker att den är extra fin med sådana här kortare ljus. Så i och med att det är en träljusstake så är jag lite nojig över att ha levande ljus i den här om jag bara ska ha korta. Så jag har faktiskt köpt lite kortare LED-ljus för att ha i den här. Som jag tycker är väldigt fin. Den här kostade 55 kronor. Nummer 9 är de här 2 stycken, vad ska man kalla det? Hängena. Så att de här köpte jag vid 2 olika tillfällen på Hjälp oss att hjälpa för, jag tror 5 eller 10 kronor styck. Jag betalade inte alls mycket för dem. Och jag tyckte de passade så himla fint ihop. Så att jag har haft dem hängande här nu i mitt fönster i det här rummet. Och jag går förbi dem hela tiden och tänker på hur fantastiskt vackra de är och hur mycket de förgyller min vardag. Det känns som att de här kommer nog bli kvar längst utav allt julpynt. De kommer nog inte åka ner för en smash. Nummer 8 på min lista är faktiskt någonting som jag fyndade på min födelsedag den 3 juni. Alltså jag bara gick in på Erikshjälpen och det första jag ser är 2 stycken otroliga trädgårdsstolar. Han tänker ganska mycket på var ska jag ha dem här någonstans. Det spelar ingen roll, jag ska ha dem. Så att de åkte med mig i bilen. Så under sommaren så har den stått på kortsidan av vårt hus där jag har lite pallkragar och sånt där. Nummer 7 på min lista hittade jag när jag var i Jo, och det är en kanna med så här gula handmålade blommor på och så 5 stycken tillhörande glas från 50-talet. Det blev bara så att jag körde på något slags gult tema på uteplatsen, som jag sa, med min handsydda kudde och lite sånt där, så det blev väldigt fint tyckte jag att servera i det här också, där ute. Det här sättet har jag för mig kostade 300 kronor om jag inte missminner mig. Nummer 6 på min lista är någonting som ni tyckte väldigt mycket om. Både här på YouTube och när jag har haft den på Instagram. Och det är den här halsduken som jag hittade också på second hand i Limmared. Som jag betalade 100 spänn för och som är från indiska ursprungligen. Så att ni som har frågat mig vart man kan köpa den här kanske kan hålla lite utkik på Vinted. Jag vet att det var en av er som lyckades hitta den här och haffa på Vinted. Helt perfekt röd färg, och jag tror att jag sa det i min vlogmas att jag gillar rött tillsammans med beige för att det blir mycket mjukare än rött och vitt som man kanske annars skulle köra på liksom när det är julmönster och sånt. Nummer 5 på min lista är också ett klädesplagg som jag älskar, och det är en skinnjacka som jag hittade på, vad heter det, Judits på Hornsgatan i Stockholm, och som jag bara blev så förälskad i. Alltså jag har ju en rocker inom mig och som älskar allting svart och med skinn. Nej men så här. Alltså bara helt svart, också med mina guldiga solbrillor så här till. I love it. Jag vet att jag är ju
liksom väldigt gullig och lantlig i min stil, och jag anpassar mig väldigt mycket efter där jag bor. Alltså när jag bodde i Stockholm då var jag väldigt mycket mer street och stilren kvinnlig, jag vet inte vad jag ska kalla det. Och sen så flyttade jag till landet och då blev det direkt så här bara romantiska klänningar och snickarbyxor och sånt där. Men det, jag vet inte, jag blir inspirerad av där jag är. Och det kanske låter lite fånigt, men när jag åker tillbaka till Stockholm igen då vill inte jag gå omkring där med mina snickarbyxor. Då är det jättegött att bara få köra den här stilen igen. Nummer 4 på min lista, det är någonting som jag köpte till julen. Han är så speciell. Det här är en stresstomte, heter han. Och det är utav formgivaren Lisa Larsson. Jag hade en väldigt tuff höst och kände att jag ville liksom belöna mig själv för att jag hade kämpat mig igenom den. Han har värmt upp mitt liv så mycket under julen. Han har stått i köket och varit min ständiga följeslagare när jag lagar mat, vilket jag tycker är dötrist. Så jag tänker att det är perfekt att ha honom stående där och fylla mitt liv. Nummer 3 är en kameraväska fylld med en analog skatt från 70-talet. Jag hade en vän på besök i somras och hon undrade ifall jag ville hjälpa henne att värdera det här kamerakittet. Och ja, jag är inte så jättebra på analog kamerautrustning så jag har ingen aning, men jag blev superintresserad själv. Alltså liksom bara kolla! Fin kameraväska också, allting. Nej, men så det här är en Konica T3 heter den, som sagt från 70-talet någon gång. Jag har ett 50 mm på kameran just nu. Och så har jag ett 35 mm som är min favoritbrännvidd vanligtvis. Och sen så har jag även ett tele som är ett 135 mm så man kan fota saker som är lite längre bort. Och så tillkommer det lite olika tillbehör som mellanringar och sånt som man kan göra. Telekonverter tror jag det är med också, så att man kan göra zooma in ännu mer, eller vad man ska säga. 500 spänn betalade jag för dem och nu är jag mitt uppe i att testa den här kameran. 2024 har verkligen varit skåpens år, för jag har fyndat 4 stycken otroliga gamla skåp second hand i år. Så det här köpte jag på Marketplace för, var det 1 500 eller var det 2000? Jag tror, ska jag kolla upp det. Men älskar hur liksom cleant det är. Höjden på det så att man kan styla det här uppe. Älskar fötterna på det här skåpet. Men allra mest så älskar jag insidan. Finns det någonting som är bättre än skåp med lådor? De här lådorna är ju så fina så att jag önskar att de syntes hela tiden. Men jag blir så glad när jag öppnar det här och ser. Det är så bra lådor också. Man märker att de har tänkt till back in the days. För de har liksom inbyggda fack. Så det är 6 fack i det här. Och jag har 4 fack i det här. Jag har inte ens hunnit fylla dem än. Så jag har precis rensat här. Det ser inte alltid så här fint ut kan jag säga. Men ja. Mitt absolut bästa second hand-fynd från 2024, det är också ett skåp. Och det är det här fantastiska skåpet som ni ser i bakgrunden. Supergammalt, skevt, helt underbart skåp som jag har liksom drömt om att ha på den här platsen ända sedan vi flyttade in här för 2,5 år sedan. Jag har haft ett urtråkigt furuskåp här ända fram tills vi hittade den här i, eller jag hittade den här i augusti tror jag. Och det här betalade jag 2 500 för. Och alltså den är allt det som jag velat ha. Och ser ni hur bra den passar ihop med färgen på dörrkarm och sånt där, eller? Alltså det är bara helt otroligt, kolla på det! Och så mycket av det som jag har visat i den här videon så förgyller det verkligen mina dagar. Jag vet inte, jag har haft det i ett halvår nu, men jag går ändå förbi här varje dag och tänker hur glad jag är att jag har det och hur vackert det är och hur kär jag är i mitt skåp. Så det här var alla mina bästa fynd från 2024. Som vanligt så tycker jag det är skitkul att höra vilket utav mina fynd som var era personliga favoriter. Så ni får gärna kommentera det här nedanför. Och gärna berätta om ni själva har gjort något sjukt bra eller bara mysigt second hand fynd. Och så hoppas vi på ett bra second hand år 2025 också. Hejdå! Glöm inte gilla!